du snurra runt en gång till. Oj, wow. Värsta ljusprinsessan. Bravo. Jättebra. Kan vi åka då? Får vi se. Jag ser här nu då. Ja, nu visar hon. Man ska få inte kniva med fötterna rakt fram. Då åker man, kommer man ingenstans. Man måste ha dem lite snett. Oj. Det var mitt fel. Det var mitt fel. Nu kommer vi. Pontus. Ja, men det är ju strålande. Du är jätteduktig.